Jag ska se Dolly Style igen och jag är så taggad, det ska bli så kul. Så jag hade tänkt att vlogga idag. Och nu så hade jag tänkt att visa er vad jag ska ge till Dolly Style. Jag har det här i en påse, ska vi se. Som ni ser så har jag redan sminkat mig, satt upp håret, gjorde igår, eller flätade, jag ska sätta upp det sen. Och jag har min nya Dolly Style hoodie på mig, alltså den är så skön. Jag har haft den precis varenda dag sedan jag köpte den. Jag verkligen älskar den och det är perfekt för mig som alltid fryser. Så det är så skönt, nu har jag haft ärmarna uppe för att jag sminkar, men jag inte vill ha smink på den. Jag tänkte att nu ska jag i alla fall visa er vad jag ska ge till dem. Vi kan börja med den här. Alltså, ja, det är en tvättmaskin och då undrar ni säkert, Julia, varför? Då kan jag lika gärna läsa upp lappen här. Ska vi se om jag kan läsa den, för den är fastknuten och tejpad. Det står till Molly, du hade önskat dig en tvättmaskin. Tyvärr har jag inte råd med en riktig, så jag gjorde en till dig. Typ så här YouTube-videos när folk har frågat vad de önskar sig och så, så har hon alltid sagt en tvättmaskin. Så därför ska hon få den här, så jag har gjort den. Det är lite kul bara. Och sen inuti så är det en tvättkorg med kläder i och en lapp i, där det står att, ja, typ att det är en tvättkorg. Vänta, var har vi dem? Ska se, här har vi ett par byxor till exempel. Alltså, ja, jag vet inte, men den här är gjort. Sen så har jag någonting här, det står god jul Molly. Ja, ni märker att det var länge sedan jag gjorde den här. Och här i är ett jättefint armband som ser ut så här. Det är ett M på. Jättefint. Sen så har jag ett likadant till Holly. Se, här har vi det. Så här ser det ut. Jättefint, ett H. Och sen så är det någonting till Polly här i. Det står grattis Polly. Och som ni ser, jag kan inte öppna det liksom, för då förstör jag allt. Men jag vet inte vad som är i. Det var så länge sedan jag gjorde den här. Det var typ i januari. Så att jag har ingen aning om vad som finns i. Sen har vi den här. Ah, det står god jul Polly. Det är en likadan. Men alltså jag beställde ett armband till Polly också, men jag fick aldrig det. Det är så tråkigt att jag har skrivit till dem och så sagt att jag inte fick det. Men de gör ingenting åt det, de svarar inte ens. Men då la jag ner ett litet hjärta bara i Polly istället som jag skrivit på. För alltså, ja, jag ville ju göra någonting så jag gjorde ett hjärta och la ner istället. Tyvärr Polly, förlåt, men ditt armband kom aldrig. Men du har ju fått något här i alla fall. Jag vet dock inte vad det är, men någonting har du fått här. Sen har jag tre stycken blommor som jag bara kände för att göra av någon anledning. Så här ser de ut. Sen en påse med bilar. Vi har tagit en så här godispåse och så hällt ur alla bilarna. Och typ så här. Och så har vi fyllt den med så här pärlade bilar, eller vad man säger, pärlplattor som är bilar. I rosa, lila och blå. Sen har vi någonting till Molly här, vet inte heller vad det är. Låter som något smycke, men jag har ingen aning om vad som finns inuti. Sen kommer vi till teckningar och de här har jag målat nyligen. I alla fall de flesta. Först har jag den här till Molly. Den här blev jag riktigt nöjd med faktiskt. Den här till Polly. Sen den här, Dolly Style Helsingborg. Och ja, jag hann inte klart med den. Det ser så dumt ut, jag har inte ens fyllt hela. Men jag har inte hunnit klart med den. Det står i alla fall namn på folk som ska dit. Sen har vi den här till Holly. Den här till Polly. Den här till Molly. Den här till Holly. Den här till Molly. Denna till Polly. Och sen kommer Hollys sån här. Här. Sen har vi sockervad. Den här till alla i Dolly Style. Alltså både Molly, Holly och Polly. Här är den rosa och så är den blå, så har de lila accessoarer eller vad man säger. Sen har vi ett kinderägg. Ett Molly kinderägg. Ett Holly kinderägg. Och ett Polly kinderägg. Sen har vi den här. Den kanske är lite julig. Men ja, jag kände för att göra dem så jag målade dessa. Så ser de ut. Och det var allt jag hade tänkt att ge till Dolly Style den här gången faktiskt. Ska se så att jag får det lite rätt ordning. Molly, Polly, Polly. Så. Den här ska vara överst för att jag blev mest nöjd med den. Bara därför lägger jag den överst, of course. Ja, nu ska jag packa ner alla saker. Sen ska jag sätta upp mitt hår. Sätta på lite stickers. Och byta om och så åker vi om en stund. Det ett tag kvar så jag har inte så bråttom direkt. Jag hade tänkt att visa min outfit nu och jag visar den här i mitt rum.
Så det blir lite rörig bakgrund. Men det är för att jag har massvis med Halloween-saker i studion. Där det är bättre bakgrund och så. Så att det är jätterörigt där. Så det är bättre att visa den här. Och först så har jag min Dolly Style-jacka. Som Dolly Style signerade förra gången. Jättefin. Alltså jag älskar den här. Den är så praktisk. För det är dragkedjefickor här också. Sen har jag min Girl Power-tröja. Som är svart. Det är svarta långa ärmar. Och så står det Girl Power i glittrigt rosa. Och så har jag en svart Dolly Style-kjol på mig med svarta knästrumpor. Och skorna ska jag ha samma som jag hade förra gången. Men sen så har jag lite armband. Och här, alltså jag har massa armband på mig, verkligen hur många som helst. Här har jag massvis med armband. Och på andra handen så har jag mina Julia Spindel-armband. Och sedan även lite Dolly Style-armband. Sen har jag även en Dolly Style-choker på mig. Och som vanligt ett halsband här som jag brukar ha det. Och sen har jag lite stickers. Nu sitter jag i bilen på väg till Love Tour i Helsingborg. Jag vet inte om jag har sagt att det är i Helsingborg. Men jag är så sjukt taggad i alla fall. Det ska bli så kul att se deras uppträdande och att få träffa dem och så igen. Och jag sitter och lyssnar på Mollys singel. För hon har släppt en singel nu på Spotify. Så jag sitter och lyssnar på den och den är asbra. Äntligen framme och så här ser det ut. Här har vi själva signeringen och där säljer de lite saker. Det ska bli så otroligt spännande och snart så ska jag nog ta och köpa lite saker nu innan. För jag har massa små pengar bara med mig och det blir jättejobbigt om jag tar det när jag står i signeringskön för då kommer jag stoppa upp allt. Jag köpte en affisch och en tröja för det var det jag tänkte köpa den här gången. Och nu är det inte sådär super super lång tid kvar tills allting börjar. Nu har jag satt mig på min plats. Där framme är scenen och det är bara några minuter kvar. Vi kan kolla, det är 5 minuter kvar tills det börjar. Jag är så taggad! Right.
Stockholms grymma som alltid, verkligen super super duktiga. Och nu ska jag snart få träffa dem i signeringen. Det ska bli så kul. Hej. Vad heter du? Vad fin namn du har. Hur gammal är du? Brukar du kolla på mina videos? Vad roligt. Tack för att du var med. Precis varit på toa som är där och väntar på att mamma ska gå på toa. Vi är så här, vad säger man? Först går jag, sen går hon och så. Bara för att vi kan inte gå samtidigt för alla grejer. Så det är jättejobbigt, så man måste verkligen så här tajma in när min mamma är här. För hon är inte här hela tiden, utan hon är mest här för att hjälpa mig att filma. Så då blir det så. I alla fall, nu har jag gått på signeringen. Det var superkul. Men ja, ni kanske märkte lite, men jag får berätta mer sen helt enkelt, för jag vill inte stå här och berätta. Jag har tagit av mig peruken för att jag kände att jag orkade inte ha den längre. Och ja, ni får väl fortsätta hänga med lite grann, för jag ska stanna ett litet tag till i alla fall. Nu sitter jag i bilen på väg hem. Som ni ser, det är kolsvart ute. Ni ser bara att det forsar förbi några bilar. Så att jag tänkte att
Vi får väl fortsätta vloggen när jag är hemma igen, för det är inte så kul om jag sitter och pratar och ni inte ser någonting. För det är verkligen, var tog min mobil vägen nu? Alltså det är så mörkt att jag ser ingenting, för jag har så dåligt mörkerseende. Klockan är i alla fall, ska vi se, oj, klockan är 9:30 redan. Jag trodde typ att klockan var 8 max. Ja, okej, okay, men jag har ungefär 1,5 timme hem. Nu har jag precis kommit hem, det är lite mörkt men det är för att det är kolsvart ute. Och jag har inte allra bästa lampan här inne, men någorlunda lyser det upp i alla fall. Och ni undrar säkert, Julia, varför vloggar du inte så mycket? Alltså jag vet inte hur lång den här vloggen är, men jag vet att jag inte vloggade så mycket. Och det var för att allting bara gick fel. Alltså min dag började typ bra och så. Jag kände mig någorlunda glad och sådär. Men alltså när jag var där så började typ allting bara gå fel, jag vet inte. Jag började bli väldigt yr och sådär på grund av olika anledningar. Jag vill tyvärr inte säga varför. Men och sen så hände typ en grej. Så jag mådde inte alls speciellt bra typ direkt efter själva uppträdandet. Alltså jag var typ någorlunda glad, kunde i alla fall le när Rolle ställde uppträdde och sådär. Men efteråt i signeringskön så mådde jag inte alls bra. Jag började faktiskt gråta, vilket många av er såg. Och det är inte ofta jag börjar gråta. Jag har jättesvårt för att börja gråta. Och speciellt framför folk. Och det var väldigt många av er som kom fram och kramade mig och frågade vad som hade hänt och sånt. Men jag valde att inte svara på det. Tyvärr så kommer jag inte kunna svara på det nu heller. Eller kan och kan, men jag väljer att inte göra det. Då det är det som är typ bäst. Nej, men jag vill inte ha massa drama på kanalen. Och jag försöker hålla den så positiv jag kan. Men nu, ibland är det ju riktigt, riktigt svårt. Ni kanske får reda på i framtiden. Men jag har i alla fall inte mått så jättebra det senaste. Så därför det, alltså det bara typ exploderar, jag vet inte. Och sen, alltså det var så otroligt, jag vet inte, pinsamt. Det är en silverfisk här. Åh nej, alltså jag har haft problem med silverfiskar i mitt rum. Så jag har satt ut så här gift för silverfiskar. Att jag vet inte vad jag ska göra med dem, för att de är överallt. Alltså de är till och med i min säng, eller de är inte det längre. Men de var det för några år sedan. Alltså jag har seriöst gift i mitt rum och de försvinner inte. Jag fattar inte. Så irriterande. Jag tycker inte silverfiskar är speciellt fräscht. Och när man bor i ett gammalt hus och man har ett rum som är väldigt kallt och väldigt fuktigt. Det är jättekallt i mitt rum och ibland är det typ så här 13-14 grader på natten. Så det kan bli väldigt kallt här. Då kommer silverfiskarna fram. Men i alla fall, så jag började gråta när jag stod ganska långt bak i signeringskön. Och sen så typ kom ni fram och sådär. Och jag har ingenting emot att ni kommer fram när jag är ledsen eller när jag gråter. För det gör mig bara glad. Så det var jätteroligt att ni liksom vågade komma fram ändå och krama mig och ta bild och så. För om det är så att jag inte skulle vilja det, så skulle jag bara säga till. Eller kanske liksom inte kunna svara er, inte för att vara elak, men alltså jag tror ni förstår. Men sen när jag började närma mig Dolly Style igen så började jag gråta och sen så typ, ja, nej. Det blev bara för mycket så att den här dagen har varit lite kaos om man säger så och jag kan säkert förklara för er i framtiden, men inte just nu. Men jag vill tacka alla som kom fram, ni var så snälla och så söta, verkligen. Men nu hade jag i alla fall tänkt att visa vad jag köpte. Och som jag sa, jag köpte en affisch och en tröja. Så jag ska börja visa det. Jag satte ett armband här på som jag hade på mig förut. Eftersom att, jag vet inte, mitt gummiband försvann på signeringen. Någonstans. Så då tog jag bara ett armband. Och nu har jag ett till problem. Jag måste välja en till affisch att byta ut. Det är ju lika jobbigt varje gång alltså. Här har vi den. Superfina affischen. Så nu har jag alla affischer. I'm super happy. Och så har de signerat här. Jag vet inte om ni ser det. Där. Jättefin. Så den ska jag hänga upp. Tänkte säga imorgon. Men nej. För jag ska inte vara hemma imorgon. Jag åker iväg till Lysekil imorgon. Och jag lär inte komma hem för väldigt, väldigt sent på kvällen, antar jag. Eller kanske inte väldigt, väldigt sent på kvällen, men ganska sent. Så det blir nog inte imorgon, men någon dag snart så ska jag hänga upp den så snart som jag kan. Det kommer bli så fint.
Och sen så köpte jag även den här tröjan. Jättefin. Jag brukar ta mina Dollar Style tröjor i S. Men jag tror att hon hittade typ ingen S. Så jag tog en XS. Mina S är ganska stora på mig och så. Så att jag tänkte att en XS måste passa också. Det ser ut så. Så jag hoppas det. Och ja, den ser ju absolut inte för liten ut i alla fall. Så jag är jättenöjd. Och den här är så otroligt fin. Och den känns så skön. Och sen så fick jag faktiskt en sak av min mamma. Alltså jag hade inte ens tänkt att köpa det här. Eller jag ville ju köpa det liksom. Jag ville ju spara till det, men jag hade ju själv inte råd till det. Jag hade tänkt att spara till det, men jag visste inte om jag liksom skulle få ihop pengarna innan jag är på sista Love Tour-stoppet eller någonting. Men mamma ville köpa den till mig. Så det var verkligen jättesnällt. Och det är den här hoodien, den vita, som min svarta. Jag använder den varje dag. Så jag köpte den verkligen varje dag och jag skulle inte bli förvånad om jag sliter ut den snart. Seriöst. Så att ja, men här är den vita. Jättefin. Jag tog en storlek S. För det är det jag oftast brukar ta då jag gillar att det är lite löst. Så att ja, jätteskön, jättefin. Men sen så signerar de lite saker också. Och först så är det då den här baggen. Ja, lite stelt att det är fel håll, men vad gör det egentligen? Så att, ja, men sen den här tröjan, som vanligt. Det ser lite roligt ut. Alla autografer här är svarta och sen kommer det några blå här. Nu gör det bara för att de hade en blå penna idag. Och här har vi den här. Jättefina som de signerat också. Och det var allt som de hade signerat. Och som ni såg, jag gav dem varsitt Julia spindelarmband. Jag sa inte det i vloggen eller visade upp att jag skulle ge dem det. För att jag tänkte bara inte på det, för jag hade inte det på samma ställe som de andra sakerna. Men det gav jag dem också och jag hoppas att de kommer gilla det. För jag älskar mina sådana armband och använder dem lite för mycket. Men det här var nog allt för den här vloggen och jag hoppas att ni har gillat att kolla på den. Jag har haft en fantastisk dag, även om jag inte mått så bra och varit väldigt ledsen, så har jag ändå haft en fantastisk dag såklart, för jag har fått träffa så många av er. Och sen såklart Dolly Style, alltså de är så fantastiska, så det är helt sjukt. Så jag har såklart haft en fantastisk dag. Och jag hoppas att ni också har haft det. Men det här var allt för den här videon, så ni får ha det så bra, så ses vi i nästa video och glöm inte bort att sprida kärlek. Hejdå!